Det vill ju till att man i första hand lämpar sig för att flyga. Vilket inte är alldeles självklart för den som nere på marken inte ens kan gå upp minsta lilla kyrktorn utan att få svindel. Det fanns bara en sak att göra. Att prova. Stockholm, Helsingfors. Tur och retur. En sommardag. Hej mamma, du, det där med svindeln, det är okej.